Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag ska jag åka med tunnelbanans gröna linje 17 från Skarpnäck till Bagarmossen. Häng med! Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Vi ses i nästa video och ha det så bra. Hej då!